Vi skriver mängden av alla noder som dominerar en viss nod som dom W. Det vill säga dom W innehåller alla noder som dominerar W. Det här är en total ordning. Det vill säga vi kan alltid jämföra två noder. Och då är det antingen så att U, om U och V ingår i dom W, att antingen U dominerar V eller V dominerar U. Eller U, alltså båda dominerar varandra och då måste U och V vara samma nod. Ja, när man har den här mängden dom W, då kan man se en nod som en dominator, alltså som den som är närmast W. Och då kan vi kalla den här mängden för, alltså vi startar med en mängd S som blir dom W minus W. Vi är inte intresserade av att, alltså vi vet att W dominerar sig själv, men det är inte så spännande information, så den är vi inte intresserade av. Och vad vi kan göra sen är att jämföra två noder i S och den som dominerar den andra, den kan inte vara den som är närmast W. Vi vill hitta den som är närmast och den kallar vi för immediate dominator. Så vi håller på så här tills det bara finns en nod kvar och då är det den som är immediate dominator. Om vi tittar på det här exemplet så för och vi vill hitta immediate dominator för trean till exempel. Ja, så dom 3, det är ju S1 och 3 och då tar vi bort först 3 själv och sen så jämför vi de här då och S dominerar ju 1 så då så slänger vi bort S, startnoden, från mängden S och 1 blir kvar som är den immediate dominator. På grund av att vi har en som är en unik immediate dominator för alla noder utanför startnoden som inte har någon dominator såklart, så kan vi rita detta som ett träd och det här trädet är den viktigaste datastrukturen i en optimerande kompilator. Är möjligtvis efter kontrollflödesgrafen, men ja, den är väldigt viktig i alla fall. Så om vi har den här kontrollflödesgrafen så får vi de här immediate dominator och då så får vi detta trädet. För att se om en viss nod dominerar en annan, till exempel, vi kanske vill veta om tvåan dominerar femman. Då så startar vi i fem och så följer vi upp och så ser vi att vi kommer aldrig till tvåan. Och det stämmer ju för att vi kan ju gå från 0, 1 och så hoppar vi över tvåan, 3, 4, 5. Dominans, det är en transitiv relation. Det vill säga om, ja det behöver jag inte förklara vad det betyder, men eftersom det är det så kan vi alltså utnyttja de här immediate dominator för att alla dominatorer till en viss nod, det är de som är ancestors i det här trädet. På grund av att den är transitiv. Ja. Hur ska man hitta dominatorträdet? Ja, det finns en algoritm som är standardalgoritmen som är extremt vacker. Den bygger på djupet först sökning och den räknar ut inte dommängden direkt utan immediate dominator. Och det är Robert Tarjan och hans dåvarande doktorand Thomas Lengauer. Lengauers bror Christian Lengauer håller på med parallelliserande kompilatorer i Passau vars resultat har hamnat i Clang och GCC. Jag ska inte gå in på Lengauer-Tarjan-algoritmen, men den finns i de flesta kompilatorer och i optimerande kompilatorkursen så implementerar man den i den första labben. Ja, med hjälp av dominans så kan vi hitta loopar, en typ på loop som heter naturlig loop. Och när vi gör en djupet först sökning och
hittar en back edge eller cycle edge till en nod som dominerar oss, då så kan vi göra en sökning bakåt från i det här fallet trean och samla in alla noder tills vi kommer till ettan och inklusive ettan då, det vill säga den som dominerar oss. Och de noderna som vi hittar här, det är en loop. Finns det inte någon risk att vi missar ettan och liksom går vilse? Nej, det gör det inte, eftersom ettan dominerar den här. Det var därför vi började söka bakåt. Så kommer vi garanterat att hamna här. Okej. Okay. Ja, det vill säga. Ja, det var precis det jag sa. Så det behöver vi inte titta på en gång till.